Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Donkey Kong Country Returns. Ja, i förra avsnittet så började vi med 6 cliff. Och ja, vi gjorde 4 banor. Vi failade mycket på sista, men det är lugnt. Ja, det är lugnt. Ja. Denna världen var inte så lätt som jag kommer ihåg att den var. Eller, jag kommer inte ihåg att den var så lätt, men lite lättare än vad den jag trodde den var. Jag får med att det var nästa värld Factory som jag var lite jobbigare, men tydligen var det den här. Så. Jupp. Din mamma på. Så åt det där. Och vi ska bara springa som in i förbannat. Jag så. Och jag såg inte den. Jag tar inte åt. Oj. Jag hänger inte med på vad jag tar. Denna banan var så extremt kort. Tur att jag inte ska säga att den var så extremt enkel. För då hade jag fel, för det dog jag ju precis efter jag hade sagt det i sådana fall. What? Ska man klara det där hoppet? Jag såg till och med mål där borta. Alltså att man gör så då. Så ja. Så det är vinden som gör så att det går sönder. Men då är de jätteömtåliga. De går ju sönder jättelätt då. I sådana fall. If that's the case. Typiskt, alltså, jag försöker vara så snabb som möjligt, men det går inte. Vadå failar jag? Hur gjorde jag denna förra gången jag gjorde denna bara? Jag vet inte ens om jag har gjort denna banan, för jag känner inte igen den. Det är många banor jag inte känt igen, som jag faktiskt har gjort. Inte så, en del. Så är det mål. En brinnande, det är det första man ser en sån. Wow. Det var en lång väg till mål. Typiskt. Det var knappt. Så 12 banana coins. Vi fick i sådana i slutet förra avsnittet. Fick vi bara 9, för jag var inte med på det i början. Hehe. Okej. Okay. Så nu är det dags för Crumble Canyon. Crumble Canyon. Så ja. Oh my god. Skojar du med mig? Men varför testar den inne så mycket här i slutstaden? Det är jättejobbigt. Alltså, jag klipper. Så där. Så. I'm back. Jag ska bara finna den här. Så. Så den här banan kommer jag inte ihåg. Nej. Jag känner inte. Så, det där var inte svårt att få det där kåt. Kåt. Hihi. Så. Okej. Så då fick vi ko. Precis. Och vi ska inte upp. Vi ska upp dit med den. Nej! Jag trodde jag hade Didi. Didi! Kuken. Alltså, det går ju jättedåligt.
Okej. Men jag får snart boss. Vi gör ju bossen i detta avsnittet om du inte visste det. Om du inte visste det. Om ni inte visste det menar jag. Alltså jag säger vi. Men det är ju bara jag som gör bossen. Egentligen. Men att det ska låta som det är ni som spelar med mig. Om det är ens någon som spelar med mig under den här serien. I don't think so. Åh nej! Åh nej! Jag kommer dö! Nej! Och den pussar bit och fortsätt och akta sig. Och Annette och vänta. Den här delen är lite jobbig. Jag kommer faktiskt ihåg den här delen nu, men det gör jag. Den delen tyckte jag var jättesvår för sån. I don't know why. Den är inte så svår. Och annat var väldigt lätt att få. Och där är det färdiga! Easy peasy! Vi har gjort två banor på 6 minuter. Eller typ 7 minuter. Och så har jag klippt lite också, tror jag. Så Cliff är vi snart färdiga med. 2 avsnitt tror jag, som det brukar göra om jag gör sån här. Ja, just det. Just det, vägen går sönder. Jag bara skojar, vi blir nog inte färdiga med denna världen i detta avsnittet. Tippy chippy. Okej. Okay. Det där ser ut, den där saken vi sätter på, det ser ut som en typ för groda. Det kanske bara var jag då, men de är inte säkra på det där skeppet jag var på precis typ. Om någon går lite för mycket åt sidan så dör. Då är man inte säker. Den här ser du Alex, det är logic. Gånger 5000. För allting är gånger 5000. What? Varför kom det ingen? Okej, nu är jag tillbaka. Den där delen är ganska enkel. Jag var typ tillbaka för typ 10 sekunder sedan, men jag sa det där så. Jag är efterbliven. Det är ju så. Jag är 10 sekunder efterbliven på allting. Det kanske inte låter så mycket. Men att höra att höra djuret 10 sekunder efter är irriterande. Typiskt, det var bara rakt fram. Och så var det vid checkpoint. Okej, nu är jag tillbaka. Det där tog lite lång tid. Jag kunde ha varit där för ett ganska bra tag sedan egentligen. Ja. Exakt. Det finns risk att den där ramlar av. Oh shit! Den där banan var inte speciellt svår egentligen. 12 igen. 12 gånger 5, det är 560. Så vi fick 60 bananer. Tycker det är ganska mycket. Så Clifftop Climb. Och där en pusselbit högst upp. Det där var totalt onödigt egentligen. Okej. Wow! Vilken bana är det här? Typiskt!
Åh nej, Alex tog med mening. Alex tog med mening. Du. Nej, det där behöver jag inte göra. Alex tog med mening, ja. Du. Alexander med mening, ja. Sådär! Okej, nu är jag tillbaka och... Ja. Ja. Okej, så... Ja, det var bara någon som kom in i mitt rum. Så... Ja. Jag vågar inte prata högt just nu, för de är fortfarande inne i huset. Och dörren är öppen. Fan, stängde inte den. Så jag får... Ja, jag ska ju spela in 2 videos sen till... That's a problem, tror jag. Kanske. Jag vet faktiskt inte hur många Mario Galaxy dock jag ska spela in. Antingen 2 eller 3. Tror jag. Så. Ja. 2 eller 3. Vad är det nu? Wow, Alex! A little bit too fast. Would you slow down a bit? Jag dog ju precis vid checkpointen, men jag dog igen. Alltså, jag tappar så mycket extra liv i den här världen. Det är så sjukt dåligt. Det är helt sjukt. Det är så sjukt. Okej, så vi dödar den där och hoppar in i den här. Skills. Och sen. Skills. Åh, jag har klarat. Men jag tror man ska ta andra hållet. Den vägen man än tar, den klarar man, tror jag. Åh, tur! Åh, tur. Jag menar, åh, tur. Vilken tur jag har alltså. Wow, den här blir svår. Typiskt! Det var nog... Nej, eller? Ska vi ta bossen i detta avsnittet, kanske? Vi gör bossen, jag är sugen på att göra honom. Så gör vi den där K-banen i nästa avsnitt. Jag vet hur K-banen ser ut. Så nu är det Thuglies High Rise. Så, why don't we start this level? Så kan vi låsa upp Factory. Och så gör vi den där banan i nästa avsnitt. Sen kommer det på måndag, troligtvis. Om man går som planerna. Okej, så vi åker in i den här byggnaden. Det är bananerna. Oh, våra bananer. Oj. What the fuck, du fann samma boss som första. Fast mycket mer skalig och skit. Typ. Så kommer de där borta. Och han är på. Du förtrollar gubben. För du trollar gubben. För du förtrollar gubben. Nej, förtrollar gubben. Okej, så denna bossen är... mycket svårare än den förra. Det här är en av de svåraste bossarna i spelet. Ni ser att hans bak blir eldig, typ. Och han springer och så dansar han bakåt. Och så... Jag glömmer alltid bort det där, of some reason. Och han gör... Ground Pound! Ja, den är inte så svår att undvika. Och nu gör han den normala. Så! Den här bossen är så mycket enklare med Diddy än vad med vanliga Donkey Kong. Så nu så klarar jag första delen av han. Så nu blir han orange. Åh nej! Wah! Okej, så nu skjuter han eld. Okej. Och så.
Sista delen här sen blir mycket svårare. Det var typ ett år sedan jag gjorde den här bossen senast. Och jag kommer fortfarande ihåg hur man gör den. Det är bra gjort, Alex. Och det var 2 år sedan jag klarade det för första gången. Så det är ett tag sedan. Eller, det var... typ september 2012. Eller nej, det tog evigt för mig. Det var typ i november 2012 kan man typ säga. Då klarade jag det, för jag vet, jag köpte det i november, i 2012 detta spelet. Och det var en bra spel att köpa. Och nu blir han röd. Och nu kommer den svåraste delen. Fast jag får ju... Just nu går den här bossen jättebra. Hoppas det kommer boss här i sista delen också. Åh nej, just här, det är den här delen. Woo! Typiskt. Jag hatar den delen. Den suger. Eller nej, den delen med jag gör K-banan kom på tisdag förresten nästa vecka. Oops. Så typ en vecka härifrån. Så där. Eller han har ett liv kvar. Så nu gör han ground pound. Och nu går det skitat! Den måste han verkligen vara med. Och nu springer han mot mig. Nej, han gjorde den. Den här är så svår! Nej men alltså! Det där är den svåraste attacken han gör. Och där klarar vi han. Det där var så mycket enklare än vad jag... Än vad den var sen så kunde jag köra igenom denna... Eller gjorde denna bossen. Så nu dödar vi honom! Okej. Okay. 20 minuter kommer till. Och jag vet, jag tror inte jag fick så mycket hit. Nej, jag fick bara 17. Okej, okay, så det var allt vi har med i detta avsnittet. I nästa avsnitt så gör vi färdigt värld 6, Cliffs. Och börjar värld 7, Factory! Så ja, det är trevligt. Så här är Factory. Och här ser ni banorna. Fast det är foggy. Foom sätter den banan. Fast i nästa avsnitt så kör vi Perilous Passage. Därför inte kolla på det här avsnittet. Hej då. Och bye!